Wow, varför låter du konstigt?
Bilen! Bilen, jag gillar dig! Kan vi inte komma överens? Sluta låta som en gammal gräsklippare! Sluta med det! Jag har ju olja över det! Varför låter du så konstigt? Har vi någon indikator på varför? Aj! Varför sli... Vi måste kolla bilens status! Kan vi stänga av? Så där. Det är något fel. Ursäkta, bilen. Hur mår du? Men varför? Jag måste upp ta fram motorhuven. Fram motorhuven. Jag har två motorhuven. Jag har en bak motorhuv och en fram motorhuv. Vi ska trycka på den. Kommer inte riktigt ihåg vad. Den hyrbil. Varningsblinkers. Varsågod. Den där. Så där. Nu går vi ut. Stäng dörr. Vi vill inte få in flugor i bil. Vatten ser bra ut. Vi är bra med olja. Varför låter du så konstigt då? Biltrapp. Kan vi gå in här? Vem är det som tutar? Kolla, där har vi en fabrik. De kanske gör pepparkakor. Gud, vad smutsig det här bilen. Det är inte mitt fel. Varningsblinker off. Bil på. Handbroms av. Nu kör vi. Gud vad det är smutsigt. Jag mår dåligt. Det låter som en gammal moped. Här har vi ett. Det står för lada. Det är en gammal bil av papp från öststaterna. Här vill de att vi ska svänga. Vi kollar bakåt och vi svänger. För att jag är så duktig på att köra bil. Och så kommer en till rondell. Vad är det? Är det Örebro? Det är någon som har tryckt ut en massa rondeller överallt. Jag hatar rondeller. Jag gillar rödljus där det är struktur. Men i rondeller är det bara kaos. Är jag i Dresden? Kan vi kolla kartan? Vi måste stanna och parkera. Bränslet på det här. Jag var inte... Nu kör jag på fel sida vägen. Det var inte riktigt den här typen av semester jag hade... Vem har satt en stolpe där? Stäng av. Är vi framme då? Jag ser ju. Trattkarta. No. Okej, vart ska vi nu? Sätt igång. Nej, det där är fel. Och så vrider vi om nyckeln. Och så handbromsen. Och så backar vi lite. Ja, men vad fan? Kom igen. Kan vi hitta en biltvätt någonstans? Hej, hej! Vart ska? Oj! Är det någon typ av grej? Vi tar och stannar här. Vi behöver tanka. Sabranka. Så. Gud vad du låter. Åh, hopp! Jag börjar bli hungrig. Stäng dörr! Ska vi tanka lite? Vi har... Här kan vi inte tanka. Ja, vi måste upp den tratten. Vi kan lika gärna backa lite för att jag parkerar fel. Nu ska vi se. Det där blir jättebra. Sådär. Nu ska vi bara tanka lite och sen ska vi åka hem. Jag glömde ju öppna motorhuven. Trattskaft. Sådär. Varsågod. Upp och hoppa. Nej, det där. Nu plockar jag bort. Hörru. Okej. Vi kan städa lite. Stäng.
städar vi då? Det är massa skit på rutan. Jag vill... Hallå! Jag vill städa min bil. All new tires. Jag skiter i er. Jag måste parkera närmare bensinpump. Det är tur att jag är proffs på att köra bil. Vadå dörr är dött? Jag har slut på bränsle! Det här är en konspiration! Det börjar bli kväll och det låter gräshoppare! Det är mörda gräshopporna, kom! Stäng den där! Har vi ingenting med oss? Vi måste be om hjälp! Ge mig en sån där! Jag är tyst på det! Tyst på det! Jag behöver en bensindunk! Varsågod! Vad har vi här då? Olja! Ja, det är gott! Och vatten då? Har vi något att äta då? Medicin? Nej, det äter man inte! Koffe? Kaffe? Nej, men inte röka! Det ska man inte göra! Jag vill... Kolla här, en kofot! Den köper vi! Varför då? Jo, för det är gott med kofot. Det är på kväll. Vad vi är då? För att reparera däck. Det blir jättebra. Vadå dörröt? Fan. Måste jag hämta på en bok. Nu har jag däck och skit. Kan du lägga... Jag som skulle behöva bränsle. Nu har vi köpt en dunk i alla fall. Du behöver plånbok. Att du skakar! Är du nervös? Sluta med det. Här är väl min plånka. Vi har 100 kronor. Eller vad det är för valuta, det vet jag. Hörru! Det kostar 100. Här har du mina pengar. Jag får ut det här. Och nu har jag för mycket mina händer. Lägg ner. Nu ska vi lägga tillbaka plånboken. Ja, tack. Plånboken är tillbaka. Jag vill tvätta bilen. Den står ju skakar så jättemycket. Jag är lite orolig för stötdämpan. Nu ska vi se. Vatten och gaffeltruck och tratten och finken. Kan vi tanka upp den här tanken? Vad är en tank för något? Jo, det är en Gud, vad du rik! Kan du öppna dig? Ja, men vad fan! Måste jag trycka i tratten först? Så. Sluta skaka, bil! Men vad fan! Ursäkta! Hur mycket ska... Hur stor tank är? Tillräckligt! Bort! Oj, oj, oj! Det är någonting som är rött här, så vi måste laga! Men först ska vi ta och tanka bil! Köpte jag olja? Vi måste sätta tillbaks det. Vi behöver olja, så. Kan du sluta skaka som en gammal trattskaft? Jag måste blanda in olja i motorn. Vatten ser bra. Så, nu är det optimalt. Problemet jag har nu är att jag inte har pengar för att betala för bränslet. Mycket är vi skyldiga? 9 stycken! Ja, men nu skojar ni. Kan vi sälja en kofot? Vad ska man en kofot till? Jag är ingen barbar. Eller vad? Sälj den här då. Så. Kan vi sälja den? Ursäkta mig. Jag behöver peng. Här har du en kofot. En!
tokig. Jag köpte den här för flera miljarder. Du mår inte bra. Men nu vill jag bara hem. Jag börjar bli ledsen i ögat. Jag vill sälja på den här då. Gaffeltruck. Ja, det är inte en gaffeltruck, jag vet. Men det är tillräckligt. Ja, det är tillräckligt. Jag måste hämta plånboken bara för att få pengar. Jag vill stänga. Vi får åka hem och laga. Hörru, sluta skaka bil. Nu har jag plånboken. Och så ska vi se om vi kan sälja. Jag vill ha korv. 11 har jag. Vi åker. Nu får vi åka. Du ser, vi måste reparera. Ja, men så måste jag öppna trappen. Sluta skaka biltrappen. Karburatorn. Durability 0. Ursäkta, kan jag få köpa verktyg av dig? Jag har 11 kronor kvar. Har du någon verktygslåda? Price 25 mark. Käft. Vatten och grejer. Medicin och mat. Tror vi inte kan laga det. Vi får fly härifrån. Innan de tyska zombierna. Måste bara sänka den. Gå in i den. Och bort med dig. Och vrid om nyckeln. Vadå dörren? Varför kör du inte? Vart ska jag nu då? Parkera. Head back. Why can't I tryck on that? Vart ska vi någonstans? Bla bla bla. Puts. Statist. Vi får åka vidare. Bort med parkeringsbroms. Jag så trodde jag skulle bli ren. Nu ska vi inte krocka med någon. Ja, men nu så krockar man. Jädra trapphål. Vi svänger höger. Det är så mycket olja på min bil. Jag blir upprörd. Men vi har full tank. Vart ska vi nu då? Här är den. Här är en gränspostering. Hej hej soldat. Oj, du vill inte snacka med mig. Eller ja, det var mer som körde på dig. Ursäkta mig. Du är tjeckisk, det ser jag på din flagga. Inget tråd. Men allt annat är bra. Du får följa ha med korv. Du var ni ägris. Jag får väl åka hem. Oj, oj, oj. Vill ni se en fortsättning på det här äventyr? Så tumma upp klippet. Och lämna en kommentar. Så ska jag försöka röra mig hem. Jag får parkera. Vi får kartan. Bort. Go home. Head back. Return home. Are you sure? Yes, please. Now we go home. Lämna gärna en kommentar. Och tryck gärna tummen upp. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej hej!